Är du med? Allsvensk premiär. Det kunde varit ett roligare resultat. Ja, det kunde varit lite roligare allsvensk debut för mig. Mm. Det är inte men, kul. Ja, men hur kändes det att få komma in? Det kändes riktigt skoj att få komma in på planen igen efter ett tags skadebekymmer. Mm. Och känns skönt också att höra fansen liksom skrika mitt namn och så. Så hur motiverad som helst och energifullt, så det var hur kul som helst. Tråkigt med att vi förlorade. Regerande svenska mästare mötte du nu. Hur kändes motståndet? I början av första halvlek, en bra bit, så ja, känns det som att de har mycket tryck på oss och skapar många lägen och så. Sen får vi kämpa vi oss in i matchen och få 1-1, och därefter och in i andra halvlek sen så tycker jag att vi står bra och kontrollerar matchen. Bra. Och sen är det ett par minuter att smälla till både 2-1 och 3-1. Ja, det är tråkigt. Ja, det är det. Jag noterar att du bygger varumärken i pausen med småungarna och ja, pojkarna. Ja, det är... ja, men skriker de mitt namn och vill ha en high five, klart de får det. Klart de ska ha det. Mm. Du, vi hoppas att det går bättre nästa match. Ja, tack så mycket. Då vinner vi. Mm. Tack. Tack.